Jona Jakobsson, det finns många sätt att vinna ett lopp, men det här trodde du aldrig att du skulle vinna? Nej, inte. Nej, jag såg att jag hade så långt fram till henne och jag såg inte ens att hon galopperade över mål, så jag blev väldigt chockad. När förstod du att du hade vunnit? När de sa det, för att jag var säker på att den andra var om mig också, så jag tänkte att jag blev tre, men ja, som det kan bli. Ibland ska man ha lite flyt också. Ja, så är det ju. Vad är det här, tredje, fjärde vinsten i år? Fjärde. Det senaste var i april, maj, så det var efterlängtat. Och den här hade du inte ens räknat in? Alltså, jag visste att hon var i bra form. Jag hjälpte ju till att träna Dolly och ta hand om henne. Och nu var det 2,5 månader sedan hon tävlade. Hon har tränat jättefint, så vi visste ändå att det fanns en chans. Grattis till det här! Tack så mycket!